Brorson har skrevet den religiøse folketonen, eller salma. Den fagraste rosa er funnig. Vi nyttar ei omsetning av Blix, og tonen den er fra Trysil. Är funnig hopp mellom klungorna runnig vår Jesus den dyraste blommen rand upp av hjärt under domen för sia med mister den ära Guds bilet i hjärta och bära låg vär i göja och villa. O döden han härja vår silla. Glosa, og for ikke hevda